Välkommen tittare till mig Smutsen och mitt Smutsen tak där jag pratar om de senaste nyheterna nu i När de hetaste och fetaste Jag lägger min lilla twist eller poäng på det vad jag tror och inte tror det kommer bli av nyheterna och varför vissa saker sker. Ja, sådär, introduction done. Checklista på det. Okej, okay, då kollar vi då. Stadia pratade jag om förra gången, det var ju i princip mestadels Stadia förra gången. Stadia, Stadia, den här st streaminggrejen som ska komma här i november om man väljer att pynta ut en, jag har sett svenska priser på 1400 kronor. Man får ju med handkontroll och allt sånt där och tre månader och det. Äh, det var en, en som kommenterade mig och skrev att ja, det kommer en gratis version 2020. Jag, det är ju gratis med definition. Det är ju gratis att använda Stadia men då har du inga spel på den. Du måste antagligen betala köpa spelen för en summa vad det nu blir eller så prenumererar du också på deras online subscription med 100 spänn och då får du liksom spel som släpps regelbundet och allt sånt där och det men och nackdelen och fördelen är att om du sitter hemma och spelar och var framför tvn då, då vill du ju ha egentligen en Stadia Pro för då kan du spela upp till 4K har du bara baspaketet det vill säga det som är gratis då kommer du bara kunna spela upp till 1080p och jag säger bara för det är inte ens säkert att du kanske kommer upp i den kvaliteten. De lär ju säkert prioritera Stadia Pro. Um, Köp det före. Så tänk på det att Stadia Pro, även om det, eller Stadia Base och Pro som de kallar mm, Ja. Ska, ska man ha det här då, då är det en Pro som gäller. Tycker jag personligen, men jag är, tycker inte fortfarande att det är intressant. För tänk er själv, åh, oh, schysst. Nu ska jag spela Borderlands 3 som använder typ alla knappar på en vanlig handkontroll så här. Oh, olika funktioner. Nu ska jag spela det på min telefon och ja, den har ju inga knappar, det är bara touch. Så hur fan ska jag kunna spela Borderlands 3 sömlöst och bra på min telefon? Det är så de har marknadsfört Stadia, det är därför jag tycker att Stadia är kanske framöver rätt i tiden, men inte just nu så som som det är liksom och sen har de inga unika titlar överhuvudtaget så jag förstår inte varför man ska köpa någonting som inte tillför egentligen någonting överhuvudtaget till gamingvärlden. Men hur som helst, ja, varför jag har telefonen här också är ju, de har ju räknat på hur mycket bandbredd går det åt om du ska spela Stadia. Och då tänker jag främst på sånt här om man inte sitter på om man säger internet eller wifi i det här landet som har obegränsad surf utan om man sitter med en begränsad surf så är det så att ska du spela en timme 4K det vill säga Stadia Pro så kommer det ta ungefär 15 till 16 gigabyte surf för en timme. Mm. En timme, 9 gigabyte för 1080p det vill säga vad vi har typ standard överallt idag och det står 4 gigabyte om du ska ha 720p som är så här HD-ready som vi, ja, det, det är rätt mycket. Så på mitt datapaket jag har nu på sämsta inställningar så skulle jag kunna spela, jag har 20 gigabyte surf om jag, så att jag kan spela 5 timmar max och då kan jag inte då har jag ingen surf kvar, då kan jag inte göra någonting övrigt med min telefon. <klipp> kontra att köpa en switch som du kan bara ladda batterin och spela hur mycket som helst på många utav de här spelen, inte alla, långt ifrån alla, långt ifrån alla men många spel kommer ju dit jag tror säkert borderlands 3 kommer komma dit förr eller senare också för de vill inte släppa den marknaden det, alltså, alla, det verkar, verkar som att det kommer bli anpassningar till switch mer och mer varöver och därför säger jag att jag, jag ser inte steg att fylla någon riktig funktion jag, alltså, jag, jag har svårt tyvärr Google, jag tycker ni har gjort bort det jag tycker det är bra att ni försöker pusha på men nej. Visst de har många spelhus som har sagt att de ska släppa spel där också. Det är ju Rockstar, Electronic Arts, ja, med mera, med mera. Kolla här om det står utgivare eller bara spel. Brup, brup, jävlar vad mycket reklam det är här. Ja, det stod ingenting. Founders, ba, ba, ba. Hur som helst, det är många utgivare, många utvecklare och ja, man kan tycka vad som helst men Ingen exklusivitet så att Stadia, det är a big flopp. A flop bomb is coming om jag säger så. <laughs> Över till Chen 3. Det här spelet som är hajpast. Jag förstår att få fans som spelar de första två verkligen vill spela här. Jag som inte spelat det har ingen, känner ingen hype alls överhuvudtaget. Det kom ett rykte upp här i veckan om att det potentiellt skulle komma till Xbox One, men det är dementerat. Ja, de här ryktena brukar inte starta från ingenstans. Det brukar kunna ligga någon fakta i det och bakom. Så säkert har det fört någon diskussioner och dialog bakom utvecklare eller några som involverade. Att när, om, hur och varför. Och frågan är varför det här är exklusivt just i Sonys maskin. Och det är det jag inte vet. Men än så länge inga, inga planer för att det ska komma till Xbox One. Vi får väl se om Sony pyntar tillräckligt för att det ska vara exklusivt. Så då, men det, för mig är inte det heller någon riktigt konsol mig ju 3 det, det funkar för dem som verkligen brinner. Mm, brann för 1 och 2. Men jag, en annan kyrk tycker jag, jag, har inte spelat dem så jag kan inte uttala mig. Uncharted. Vad tycker vi om Uncharted? Jag kommer inte säga riktigt nu vad jag tycker för det, då kommer vi inte kunna äh, prata om någonting annat. Uncharted. Det ska ju bli fin Har fått ett release-datum 2020. Kommer det? December 18, så lagom till jul när många kanske ledigt och möjlighet att gå och se en film. Men det skönaste är att Uncharted är ju tv-spelens svar och koncept på Indiana Jones. Så, som utvecklarna tog, Indiana Jones gjorde Uncharted och nu gör vi Uncharted till Indiana Jones på bio igen. Ja, vi får väl se om han eh, är Nathan Drake, huvudrollsinnehavare i de här spelen, dödar lika många människor som han gör i spelen. För han slaktar ju runt som om han vore det värsta massmördaren. Det är ju brutalt vad han dödar människor i Uncharted-spelen och det finns ingen konsekvens Tänka överhuvudtaget varför han dödar dessa människor. Eller, han åker inte dit på dem. Trots att han dödar säkert 5, 6, 700 pers i Uncharted 4 så är det bara “Ey, oh, party, party!” Någon sånt där. Ja, nu, nu var jag på väg att gå in och ränta varför jag tycker Uncharted är... Mm, så so, so spel men ja. Filmen kommer i alla fall. December 18 2020, håll utkik. Om det inte blir försenat. Vi kör några notiser då, eller hur? Vi gör det, okej. Okay. Square Enix. Parasite EU, många känner inte till Parasite EU, det kom inte riktigt. Det kom till Playstation 1 men släpptes aldrig i Europa, vilket gjorde att det aldrig riktigt blev något populärt här, men jag har lyckats spela ettan, tvåan har jag sett och trean finns i PSP. Det ryktas om att Square Enix ska återuppliva denna serie och jag hoppas att de går tillbaka till lite mer hur det var Parasive 1 istället för det som var trean till PSP. Blizzard har tydligen lagt ner ett FPS i Starcraft-miljön. Till Nintendo 64 och allt sånt där på den tiden så pratades det om ett Starcraft Ghost, det vill säga att man skulle spela en Unit and Ghost smyga omkring och snipa folk och hur det var. Det kommer så jag i dagens ljus. Blizzard lär ju säkert ha ett antal sådana här små spel som de har testat konceptet på men sen lagt ner. Och nu har de då tydligen lagt ner ett FPS-spel i Starcraft-miljön igen. Och tydligen är det för att de ska skifta fokus till Diablo 4 och Overwatch. Två. Så vi får väl se hur bra det egentligen stämmer. Men för mig är det definitivt inget märkvärdigt överhuvudtaget. Ni som inte känner till det, jag känner till det, är ju det. E3 har ju börjat, 3 och det, det händer ju massa grejer då. Och nu kommer ju då en första ordentlig trailer på Star Wars Jedi, Fallen Order. Och jag har tittat på den hyfsat nyligen och gjort en bedömning att det är Star Wars Force Unleashed egentligen. Man springer omkring med en ljussabel, man gör force push och force Pulse och force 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 och allt sånt där och jag tyckte att gameplayet såg... meh! Alltså Visst, Star Wars-spelen ska egentligen vara till stor del story tycker jag eftersom de har ett fantastiskt universum, mycket intressanta karaktärer. För mig så skulle man, Star Wars ska inte vara som de gör nu, mer actionbetonat, det ska vara mer mass effect, alltså Knights of the Old Republic, det som kom början på 2000-talet. Så tycker jag Star Wars-spelen gör sig bäst. Jag kan tänka mig att som sagt Star Wars i Mass Effect-koncept det hade varit helt fenomenalt men nu går återigen Electronic Arts med att det ska vara lite mer action i det hela. Jag förstår, det är Respawn Entertainment som utvecklar här och de är ju bättre på den biten men jag tycker Electronic Arts har ju inte gjort någonting vettigt alls med sin Star Wars-licens och det här ser väl Mm, ut också tycker jag. Är skönt att det kommer Star Wars-spel om man gillar Star Wars, jag älskar Star Wars, så vi får väl se vad som händer med det här spelet framöver. Project Scarlet! Känner ni till det? Vad kan det vara? Ni börjar fundera. Hmm, Project Scarlet, jag har inte hört det, det har inte stått så mycket om det. Jag har inte pratat om, det. Smutsen har inte pratat om det tidigare. Varför har han inte gjort det? Project Scarlet är Microsofts nya maskin om man säger så. Den kommer ju troligtvis att visas upp nu framöver och det, det är ju massa rykten som går, priser och allt sånt där. Och egentligen, Project Scarlet sägs att det ska kan komma under 2019. Jag är mycket skeptisk varför de skulle pusha så hårt eftersom eh, Playstation 5 lär ju komma tidigast nästa år. Vilket gör ju då att Microsoft borde släppa det ungefär i samma tidsfönster, kanske ett halvår innan eller något sånt för att försöka se till att nu inte har sett. men återigen man behöver ha en killer rap, ett killerspel som alla bara måste spela, det är då man klarar av det och Halo Infinite som ska visas upp ännu mer här på E3. Det kan vara ett av de sådana Killer spel som ska komma. Och det pratas ju om pris som vanligt. Mycket av de här spelpriserna, alltså det, det är svårt att säga när man inte ens vet liksom späck, men det pratas ungefär runt 5 000 kronor. Det gör det ju även om eh, Playstation 5. Potentiellt ännu mer, det beror på vad som medföljer och allt sånt där. Så att. Det, har ni inte pengar sparade så är det dags att spara upp pengar för nästa år. Om man vill ha båda maskinerna så lär det kosta en del. Eller så får man göra ett val vilket som verkar bäst. Varför jag valde Playstation 4 var ju för Bloodborne. Kort och gott, det var det som gjorde att jag valde en Playstation 4. Och att Microsofts eh, exklusiva spel även kom till PC en tid framöver. Vilket gjorde att jag, eftersom jag sitter på en vettig PC, så blev det Playstation 4 ett ganska naturligt val. Och jag hoppas att det inte för Microsofts skull att de inte kör samma koncept igen, att de släpper Xbox-spelen senare även till PC, vilket gör ju att då tappar man lite marknad där, sådana som jag som annars kanske hade köpt maskinen och en del spel. Men troligtvis så kommer vi få veta bra mycket mer på deras presskonferens. Jag har inte koll idag nu i huvudet när den är, vi kan, vi googlar på det. Just när det här spelas in så går är det om 10 timmar som Microsoft har sin presskonferens och det står det 10 timmar 9 minuter och 55 sekunder E3 New Xbox Microsoft presskonferens is starting så det, det körs ikväll, Söndag kväll. bra då vet vi det. Vi ska kolla Schedule, Google Stadia har haft, E3 Play, livestream någon invitational presskonferens idag av Microsoft och Befesta och även senare en utvecklarkonferens. Det är en pc Gaming show kommer imorgon. Ubisoft ska ha presskonferens imorgon. Square Enix och Nintendo kör övermorgon den 11. Yes, så så är det. Så uh, Microsofts presskonferens ikväll värt att hålla utkik på. Jag kommer säkert göra, kommer titta på den och kommentera. så... Tune in för att få det senaste från mig från E3. Det var allt denna gång. Jag hoppas ni tycker det är kul. Jag kommer fortsätta göra de här. Glöm inte att köra en tummen upp, droppa en like, kommentar och så subscribe om ni inte gjort det så missar ni inga uppdateringar så syns vi i kommande klipp. Härligt! Game on!